Startbilen rullar, då är det klart för start till V86 avdelning 1, V44 och V55. Sjätte loppet här på Bergsåker ikväll, fyraåriga Varmblod, struken nummer 6. Innebär att 7 är kvar och de är nu samlade bakom startbilens vingar med cirka 100 meter kvar till start. Vi är igång. Två Soropa öppnar snabbt på väg att passera etta King Bacassion som försökte hålla emot. Dunder i tät nu då med två Soropa håller än så länge ut. Tre Mr. Clayton JF med som fjärde 7 Tale of Jacks. Rickarden Skoglund fortsätter målmedvetet framåt med tre Mr. Clayton GF som nu övertar förningen. Får i sin rygg två Soropa, trea på innerheta King Bacassion. 500 meter 11,9. Ganska rask inledning. Först i andra spår 7 Tale of Jacks. Så blev det lite småstrul för Berg när Ulf Eriksson gick ut i andra spår med etta King Bacassion, var på väg framåt, fortsätter nu framåt via tredje spår med fyra Bear Bucket. I tät tre Mr. Clayton GF har nu fått sällskap av fyra Bear Bucket. I det andra paret två Soropa, 7 Tale of Jacks. Trea i andra spår, etta King Bacassion. 1000 meter då, 15,4. Då har ledaren fått dämpa rätt så rejält andra 500-ringen. Vi ska ge oss ut på slutrundan i tätt position. De två mest betrodda hästarna i loppet. 3 Mr. Clayton GF, 4 Bear Bucket. De följs av 2 Soropa, 7 Tale of Jacks. 3 på innerspåret, 8 Let It Happen VV. 3 i andra spår, 1 King Bacassion. Avslutar det hela, gör 5 Global Wellbred. Ute då på sista långsidan, tempot skärps väl en aning. 1 King Bacassion nu på gång via tredje spår. Tar med sig 5 Global Wellbred i den attacken. I ledning med 500 hem, 3 Mr. Clayton GF. Snett utvändigt 4 Bear Bucket. Fast i rygg på ledaren 2 Soropa. Fortsatt gott gåendes i tredje spår 1 King Bacassion. Får svar av 4 Bear Bucket när de svänger in på upploppet. 3 Mr. Clayton GF. 1 King Bacassion försöker längre ner också. 5 Global Wellbred. Ledaren har väl gjort sitt. Här kommer Kai Widell. 7 Tale of Jacks. De försöker bakom men det blir Widell 7 Tale of Jacks.